Konsumenterna i Sverige ska få större tillgång till svenskt vildsvinskött. Det var det uttalade syftet med regeringens vildsvinspaket. Ja, men allting började väl med att jag såg en utlysning från Jordbruksverket som handlade om att främja vildsvinsköttsätande. Så att jag satte mig helt enkelt ner efter att jag hade lagt barnen och börjat skriva på en ansökan. Projektet som fick arbetsnamnet Eklandskapsgris blev ett av de projekt som valdes ut av Jordbruksverket. En arbetsgrupp tillsattes och målet för hela projektet Eklandskapsgris var att skapa en lokal matkultur kring vildsvinet i Eklandskapet söder om Linköping i Östergötland. Området i sig är unikt. Det är Europas viktigaste område för den biologiska mångfalden som är knuten till eken. Genom att i projektet bygga upp historien om eklandskapsgrisen som vandrar fritt i skogarna, lever på ekollon och tryffel, öka intresset och höja värdet på vildsvinet som på sikt skulle tålas att jämföras med parmaskinka i Italien eller Iberico i Spanien. Men jag tror att vi måste bli mycket, mycket bättre på att äta hållbart. Jag kan se att vildsvinet är ett ganska hållbart kött. Särskilt om hela viltvärdekedjan finns i en region. Och det är väl något som jag har velat vara med att vara en del av. Att skapa en regional matkultur som folk kan vara stolta över. Och som också bidrar till att vi kan äta mer hållbart helt enkelt. Projektet delades upp i 4 delområden. Det första, Food Lab, var en mötesplats för kockar, matkreatörer och andra intresserade med syfte att leda till produkter som senare skulle kunna skalas upp till försäljning. Hej allihopa, då befinner vi oss i Värna Visthus på Food Lab. Testar, experimenterar. Vad gör ni här? Hej, här bitar vi precis rimmat vildsvinshjärta. Som ska in i patésmeten. Ja, det växer fram här. Massor med god mat, god korv och vildsvin från Eklandskapet. I Food Lab har några av regionens främsta kockar labbat fram nya smakkombinationer och förädlingsprocesser. Det har gått jättebra. Vi har gjort mycket snabba produkter som har varit väldigt bra för projektet. Färskkorvar i olika smaker. Medvurst kan vi producera jättestora volymer och få en färdig produkt på en dag. Sen har vi även gjort mycket med lufttorkningar, gjort kopparskinkor, vi har gjort salamis. Men det är en väldigt lång tillagningsprocess. Det andra delprojektet var forskningen, där köttet skulle analyseras och symposium anordnas. Och det vi ville få fram, det var att se att skiljer sig vildsvin som har levt i eklandskapet från vildsvin som har levt på andra platser. Påverkar ekollonen smaken på vildsvinen fettsammansättning? För vi jämför oss ju med iberico-skinka i Spanien. Under projektets gång har det inte varit något ollonår förrän nu, när vi redan har gjort analysen. Så den här analysen blir ju mer som en nollmätning för att visa på, för att man framöver med jämna mellanrum ska kunna analysera kött från eklandskapet för att titta på hur har det påverkat smaken, hur har det påverkat fettsammansättningen, näringsvärden och liknande. Nu har det varit ollonår och vi har fått möjlighet att göra en analys till. Och den har visat där vi trodde att vi skulle se, att det är en ökad fettmängd och även andra värden som skiljer sig från den första nollmätningen. Och det här ska bli jättespännande i framtiden att följa och se vad kan man få ut av det här. Hur unikt är det här köttet vart tredje till vart femte år? En av deltagarna har varit forskaren Martin Ragnar som tidigt i projektet höll ett föredrag om grisens historia. Svinen har dyrkats i Sverige sedan urminnes tider och de har gett upphov till namnet på vårt land. Kulturen att låta svin äta ollon i skogen har varit mycket stark i både södra Sverige och Mellansverige. Och ollonfläsk har liksom samma förutsättningar att bli exklusivt som bästa pata negran. Det är inte så att ollonfläsk är en spansk kulturföreteelse, utan det är en paneuropeisk kulturföreteelse som har funnits lika mycket i Sverige som den har funnits i södra Spanien. Och medan spanjorerna brukar hävda att de kan peka tillbaka på en kulturtradition sedan 1500-talet där nere, så har vi ju Himmelstalunds, eller svinhällen i Himmelstalund som är 3000 år gammal. Så låt oss börja peka på den och säga att här har vi faktiskt en kulturtradition som är alldeles enorm. Så där ser det ut med Pata Negra-landskapet, eller Dehesan i Spanien. Alltså stora ekar
Och sen så grönt gräs nedanför och lantrasvinen Iberico som går och betar ollonen där under. Dehesan är välbeskriven som landskapstyp och jag tror att det är viktigt att försöka fånga upp det här också. Att beskriva det landskapet som vi kallar för eklandskapet. Att faktiskt försöka fånga det både i den längre berättelsen men också i den riktigt korta berättelsen. Vad är eklandskapets vildsvin? Ramon de Bellota, 100% Iberico. Det är grisen, den är renrasig. Det är landskapet, det är kosten i form av ekollonen. Och då har man Pata Negra. Och sen finns det naturligtvis den enklaste varianten, bara en industrigris i Spanien, inlåst sådär. Men däremellan så finns det några andra nivåer också. Vetskapen om att det där finns höjer värdet på hela resten av kedjan också. Det tror jag man kan ta och dra lärdom av. Det vore väldigt trevligt att hitta ett ollonfläsk från eklandskapet som är en verkligt förstklassig lyxprodukt. Där man definierar att det är ett vildsvin som verkligen kommer härifrån. Att vi verkligen vet att det har käkat ollon. Och så är det kanske förädlat på ett trevligt sätt. Torkat och ädelmöglat eller något liknande. För då har vi en verklig lyxprodukt som vi på goda grunder kan ta bra betalt för. Sen kanske vi har en högklassig premiumprodukt. Östgöta viltfläsk, vad vet jag. Vildsvin från Östergötland i största allmänhet. Eller sånt som inte har ätit ollon. Och kanske rökt med ekspån härifrån eklandskapet så att vi ändå får den här liksom kopplingen tillbaka till själva landskapet. Det tredje delprojektet var Vildsvinsfestivalen. Ja, men tanken kring Vildsvinsfestivalen var, ska vi kunna liksom främja vildsvinskött så behöver vi liksom ha en marknad där folk faktiskt vill äta och uppleva vildsvin. Och där tror jag att festivaler, just att skapa matfestivaler, lokala matfestivaler som kanske är väldigt nischade sådär, det tror jag är ett framgångskoncept. Vildsvinsfestivalen har ju bestått av några olika delar. Dels har vi haft hjärtat som är foodcourten då, med alla restauranger som finns i eklandskapet som serverar små tapasrätter på vildsvin som man kan gå runt så där och pröva. Sen så har vi haft en stor scen där vi har haft liksom innehåll. Årets kock var här i år till exempel och HC Vilt. Henrik Stein har ju varit här och styckat ner ett vildsvin från scenen, vilket var det som drog mest folk faktiskt. Sen har vi en stor del av festivalen har ju varit Barnens kvarter med Asterix och Obelix. Vi har också kopplat en byakamp till festivalen just för att liksom verkligen sätta den här lokala prägeln. Och på kvällen sen så har vi ju haft ett stort vildsvinsgille kan man säga, där vi liksom bär in de här helt grillade vildsvinen och lokala ölproducenter har stått och tappat upp sina öl. Och det sista delprojektet var marknadsföringen, att kommunicera projektet, resultat och aktiviteter för att helt enkelt bygga upp historien om grisen i eklandskapet och berätta om projektet. Syftet har ju varit att vi ska lyfta frågan om vildsvin i många olika perspektiv och föra samman människor från olika delar. Viltvärdekedjan idag, från jägare till slakteriet till den som förädlar produkterna och sen också ut i butik, att det har blivit mycket, mycket mer relationellt. Alltså folk känner varandra idag och pratar med varandra och man märker att samarbeten uppstår och sånt. Så det skulle jag säga nog är en av de absolut viktigaste sakerna som liksom har kommit på plats nu i eklandskapet. Många samverkanspartners vittnar om att attityden gentemot vildsvin förändrats under projektets gång. Ja, men jag måste säga att jag märker stor skillnad. Man pratar på ett helt annat sätt om vildsvin idag. Tidigare kunde man höra nej, men det är ju inget gott kött och så där. Nu är det ju mycket mer att det finns en stor nyfikenhet och att man vill ha det. Något som blev en överraskning under de här åren, det var att när projektet började så var det väldigt gott om vildsvin och man såg i statistiken att det bara ökar och ökar och ökar. Vi måste skjuta av, vi måste göra sig och så.
Och så gick några månader och vi skulle genomföra våran första vildsvinsfestival. Då gick det inte att få tag, eller knappt inte att få tag i vildsvinskött. Så någonting hade hänt, och visst att en efterfrågan hade ökat på vildsvinsköttet, men det var kanske nya regler kring avskjutning, att det blev lättare, eller det kan ha varit sjukdomar eller liknande. Men väldigt intressant att se hur fort det kan ändras från att finnas hur mycket som helst till att det var brist på, och alla offentliga kök som projekt som hade dragit igång, och man hade verkligen börjat servera vildsvin på vårdboenden, i skolor och allt möjligt. De fick ju också problem då att få tag i vildsvinsköttet. Men sen så återhämtade sig stammen ganska snabbt. Kockar i regionen och kringliggande kommuner uppger att vildsvin allt oftare finns på menyerna och att gästerna visar nyfikenhet. Där tror jag också att det har hjälpt till mycket att vi har varit flera projekt. De liksom har jobbat med sina delar. Har också bidragit till den här förändringen i attityder gentemot vildsvin och vildsvinskött. Det finns fortfarande väldigt mycket att göra för att vildsvinet verkligen ska komma in i finrummet igen. Men vi är en bit på väg. Ja, men jag skulle säga, ta chansen och bara byt ut det här vanliga köttet som du tar till vardags och testa vildsvin istället. Du kommer bli förvånad. Det är helt fantastiskt.